God morgon och välkomna till en ny dag i lilla vloggveckan i Jordanien. Så här ser det ut ifrån hotellrummet. Alltså, det är det sjukaste. Alltså jag avslutade ju vloggen i bilen igår och vi gick ut och tog några drickar. Det blev inget vansinnigt sent. Josefin får det låta som 7 svåra år där inne. Ut i kroppen. Det är synd om mig, jag är gammal. Du vet, alla de sakerna. Och det går bra, men vi kanske, jag vet inte. Vi somnade ändå ganska sent, eller? Jag vet inte vad klockan var. Hon är på toaletten här inne alltså. Ja, skitsamma, vi somnade. Och nu är klockan typ 8:30. Jag insisterade på att vi skulle, alltså det finns ju en pool här. Om vi ska hinna använda den så måste vi typ göra det idag. Vi lär inte vara tillbaka innan den stänger ikväll. Så jag bara, just fin, liten innan frukost. Liten. Så hon sa, okej, liten. Så, det ska vi göra. Kan du filma där inne nu? Nej, jag filmar inte där inne. Jag förstår att du typ är naken. Sen så går material att ta bort, Josefin, om man skulle råka få med en bub. Jag blev så nervös. Så stött. Ja, så sett. Ja, nu ska vi i alla fall göra oss i ordning för sätt badet då. Sen frukost. Nu muttrar hon där inne. Mutter i allt jag hör. Jag har tagit på mig badkläder. Och jag tänkte att jag skulle få upp mitt hår bara. Oj, vilken bra vinkel det här var. Allt ni ser i magen liksom. Men jag håller bara på att sätta upp håret lite. Gud, jag är trött. Eller nej, det är jag inte. Jag är pömsig, tänkte jag säga. Jag är så här. Jag skulle kunna sova en timme till. Eller 17 timmar till. Men Josefin i alla fall gnäller lite mer än mig, så det känns ju alltid bra. Hon är ändå några år äldre än mig, så man får ju ta så. Eller hur, Josefin? Ja. Hon kör ignore på mig nu. Rimligt ändå. Jag bara sätter på lite fort och solskydda mig direkt. Och sen ska vi gå upp på poolen. Nu har jag satt upp bands. Jag tog den här, det här är ju också, badkläderna är ju Linda Marie Ellos collaben. Och det är också den här typ, kallar hon det strandklänning eller? Ja, en cover-up tror jag. En cover-up. Men jag vill inte kuvra upp. Nej, men ja, men en beach. Och Josefin har... Jag har bikini under. Mm. Vad är klänningen från? Är det H&M? Den är också faktiskt från H&M. Den har jag hittat på Selby. Just det. Så det är så en gammal kollektion av någon collab. Väldigt... We love it. Fluffy. I love the fluffiness. Yeah, let's go to the pool. Okej, här är alltså pool lounge at the deck. Och kolla här, sa ni. Oj, oj, oj. Kolla the views. Det var en väldigt skön simtur och Jossan agerade fotograf. Var duktig. Du var jätteduktig. Such an influencer. Ja. Yeah. You're posing like crazy. Jossan bara titta uppåt. Jag vet inte om jag vill det ens. Kolla här. Alltså. Ursäkta. Det är det här typ Mission Impossible huset när han hoppar på kanten. Ja, okej. Jossan sa det också. Jag vet inte om ni ser det här. Jo då. Här borta bygger de två nya skyskrapor. Och här är Hilton. Very schmancy fancy. Nu ska vi gå ner igen och göra oss i ordning inför dagen. Det är rätt kallt. Jag kan tänka mig att det är sjukt skönt här på eftermiddagen när solen är här. Liksom, när det har gått runt byggnaden. Men jag tror inte vi kommer få chansen i eftermiddag. Kanske får vi det. Jag vet inte riktigt hur dagen ser ut. Men nu ska vi åka lite ifrån Amman. En och en halv timme typ. Så vi får se. Här är dagens solskyddsbuffé. Den här tar jag i väskan. Det är en av mina, det finns många bra, men det här är en av mina favoriter när det kommer till, du vet, under dagen. Och den här är nice för att den är lite större. Det är ändå, vad är det, 125 ml eller ja. Så att man inte behöver, alltså den tar slut så fort. Evi vet ni ju sedan gammalt, älskar. Och sen har jag verkligen tyckt om den här. Det här är från Cola. Och det är deras skalp- och hårmist. Och jag bränner mig ju alltid i skalpen. Och den här har varit ljuvlig, jag har redan testat den här ett tag. Älskar den, så de har jag... på mig idag. Josefin har inget solskydd på sig idag. Nu är vi vid frukosten igen. Och, ah, really? Ja,
Det här är Ahmad, han är med som journalist på resan. Så det är ju, han är otroligt trevlig. We love him. Här är alltså en del av frukosten. Ni fick ju se den i går, va? Jag vet inte riktigt vad jag är sugen på, men jag är rätt hungrig idag. Igår var man förtroendet såhär igång och så, men oh, där står de och flamberar saker. Hon står också här och gör pannkakor på beställningar. Det är my kind of breakfast, så att säga. Så himla gott. Alltså det är så stor och fin frukost på detta hotellet alltså. Nu har vi gjort oss i ordning. Jag visade nog inte så mycket mer på frukosten, men ni behöver inte se varje minut kanske, då dör ni väl av utropningen. Jag har med mig mina gåskor, jag har sandaler på mig. Men jag sa det, vi har ju ändå typ en, vad ska man säga, alltså en taxi som är med oss hela dagen. Alltså som en chaufför. Och då kan vi lämna skor i bilen. Skor. Så, skor. Så nu ska vi då åka, och nu ska vi åka bil i typ en och en halv timme. Ja. Till, jag vet inte om vi skulle till det muslimska slottet först. Jo, jag tror det. Men är det svårares? Tjena. Här har vi Alex. Tjena. Bra, känner du dig redo för dagen? Ja, det kommer bli en mycket bra dag idag. Ja, det tror jag också faktiskt. Nu, the wheels on the bus go round. Nej, okay. Nu sitter vi i... Ja, den går då. Nu sitter vi i bilen igen. Vi väntar in sista deltagarna. Nu ska vi åka en och en halv timme. Gött. Och nej, jag tog inte med mina AirPods. No! Jag får lyssna på min musik om du vill. Åh nej, du lyssnar på skräp eller? Nej. Du lyssnar inte på Taylor Swift, så du lyssnar. Nej, det gör jag inte. Jag har inte en enda låt att lyssna på. Det är faktiskt lite skammigt. Fuck that. Ja, nu ska vi i alla fall åka då. Mer om det sen. Gud, hallå Margareta. Hallå. Hur har du det? Jo, det är bra, tack. Ska du förklara vad som händer nu? Ja, det kan jag göra. Vi står nu, de har kört till lite typ såhär, det är typ ett busstopp typ, eller vad man ska säga, typ en liten mack typ. Och de bara, Turkish coffee anyone? De har kört en liten drive-through Turkish coffee typ. Och jag bara, åh, koffein, please. Jag tror inte att de är så, jag tror inte de är så starka eller? Nej, jag tror inte det. Det är för du känner ingenting. Jag sa, jag behöver the good coffee stuff. Ja, det var verkligen så liten drive-thru. Ja, svårt att sitta ju. Ja, man är liksom i fel skärm. Så det blir lite, så det var liksom handuppräckning här och vem som vill ha kaffe. Ja. Så nu blir det kaffe. Very nice. Very nice. See you soon. Det gör. Nu har vi gått ur bilen. Nu är vi då alltså, jag kommer nog prata lite mer så här, kan prata samtidigt. Men vi har landat ur och nu är vi alltså vid ett muslimskt slott. Och jag ska såklart visa er mer. Men nu ska jag fokusera på att gå upp för de här backarna, kan jag säga. Ja, alltså det är såna här säkerhetsgrejer överallt. Du vet, man får gå igenom, det är som på flygplatsen, lämna väskar och köra igenom sånt. Det är överallt. Det är ovant. Och gud vad vi kommer flämta den här vloggen. Nu, de där vattenpiporna igår. Det är så det är. Och jag har använt inte ens den. Nej, du tittade på mig. Det var tillräckligt. Jag kan inte skylla på det. Här är vi alltså då vid Aljun Castle. Oj, oj, oj. Vad vackert. God, I told you in Jordan we have national tree, right? Yeah. This is our national tree. What's the name? Yeah, oak tree. Ah, oak. Yeah. Åh gud. Jag är redan svettig och anfådd och vi har inte ens gått upp här än. Kolla med trappor. Wow, så jävla vackert. Ida är både vacker och blond och det går hem i det här landet. Kidsen älskar det. Ida liksom stockade upp för självförtroendet för idag, tror jag. Nu går vi vidare. Så himla söta ändå tjejerna. Super. Ja. Och fy fan vad högt upp alltså. Tänk inte gå närmare kanten än så här. Ah, katapult, ja. Yeah. Släng en, Jossan. Jossan, ta en stenbubbling och släng. Ta en sten och släng en, så får vi se om det gör ont. Okej, okay. Tjur. Nu har vi alltså varit här inne i slottet och fått hela
rundturen. Och det är otroligt intressant med historia. Jag har alltid tyckt det. Och det här är ett fantastiskt gammalt slott. Jag tycker det är så svårt att... jag vet inte riktigt. Det är alltså byggt 1148 AD. Vad det är nu fan blir då. Jag tycker det är så svårt för jag vet aldrig när de flyttar på saker och sådär. Men för er som är intresserade kan ju googla. Men 1148 AD. Det är svin länge sedan. Och det har alltså byggts i omgångar. Både så här Ottoman Empire och sen... men du vet, sjukt intressant historia. Om ni tycker om historia, alltså jag kan säga det direkt nu. Vi är ändå bara dag 2-3 beroende på hur vi ser det. Här i Jordanien och alltså historien och kulturen är ju som inget annat resmål jag någonsin har varit på. Och jag är verkligen genuint ledsen att Fredrik inte är här för han skulle älska det här. Sorry boo, men Jossan är ju här. So we're good. Thank you. Apricot. Thank you. Try. Can you just eat it like this? Yeah, yeah. Good. Can I try? Yeah. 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 Smaka. Mm. Oh, jävlar vad god den var. Vill du smaka innan du väljer? Smakade plommon. Ah, fy fan vad gott. Det ska jag ta. Och säger du Alex, var det gott eller? Jättefräscht. Gud så gott. Med lite frukt bara lite så här. Med tanke på att vi antagligen får lunch för fyra igen idag. Den var väldigt söt ananasen. Nu får jag smaka den här. Helt bra, kom med ett skepp med lastat här. Jag ska bara se här då, om jag kan. Oj. Min var kärnan, men den var god. Nej, var det. Men vi tar få den till. Mm. Kolla. Nej, det fan. Men det vill vi inte. Den här var mjuk. Är det lugnt? Åh, jävlar vad god. Åh, jävlar vad söt. Mm. Okej, okay. Lite fruitnap. Fruitnap? Fruitnap? Fruitsnack. Mm. Oh, oh. There we go. Där har du kameran. Den är ju här, jag håller ju. Jag filmar ju. Och en kamera! Var är den? Var är den? Vad fan eller? Är vi på väg nu eller? Fan vad det är guppigt i denna land. Vad fan vad det är gulligt här alltså. Det guppar upp och ner. Upp och ner. Fan vad det guppade. Så nu har vi landat på nästa plats. Och här är typ som en stor bazar. Mitt i alltihop. Shit, it's huge. Så vi snackar... Så himla stort. Verkligen. Wow, vad mycket grejer. Nu måste jag hålla Jossan när jag vloggar samtidigt som trappor. För annars är jag död. Hjälper du hålla så då? Nej, det vet jag inte. Nej, jag håller så då. Nu är vi alltså på Yarash Archaeological... Vilket svårt ord. Gud. Archaeological... Tack. Site. Och det här är alltså den största romerska staden... Utanför Rom. Utanför Rom, ja. Utanför Italien, nej, utanför Rom. Ja, utanför Rom, tyckte jag. Alltså. Ja, jag tyckte också det. Och kolla här. Vad sjukt. Det är alltså. Maktigt alltså. Det ska jag få se här uppe vid bågen, eller vad man ska säga. Och det var den ingen... största... Ja, det var också den största. Största valvet, ja. Eller vad man ska säga, hela... Hela stället så att säga, fy fan vad det var bra. Ja, det ska är... bli, fan hon visste. Kolla, hon har paraply med sig. Ja, det är fan riktigt alltså. 34 grader är det ute nu. Ja, det känns som det... 45 alltså. Det... Ja, men det känns i alla fall som 37. Ja, jo, det är varmt. Oh. Varmt, varmt, varmt. Kolla här hörni. Kolla bågen. Wow. Ja, det är bra att du håller ner kjolen. Kolla här. Guys, you have to kolla kolumnerna. You have to know what is the second important tourist site in Jordan. This one? Is it? The first one. Peter. Petra. Yeah. The second one, this one. Good. Yeah. Look at all of them columns. Oh, jävlar. Det är fan många. Ska vi gå ända dit bort? Nu är det Jossan. Spring. Se vem som vinner, ja, du eller Sebastian. Jag är den som valde springskorna här. Du får 10 sekunders försprång och då så springer Sebastian efter dig. Så ser vi vem som vinner. Du, jag kommer dö 300 meter här. 300 meter kommer jag inte ens. Nej, inte ens på en kallare dag. Hur går hon här? Ja då. Titta på henne bara. Hon är i sitt natural habitat. Här i värmen i Jordanien. Ja, är det mitt natural habitat? Ja. Oh ja, numera är det det. Vad
Oj, här är varmt och skönt, men vi har solskyddat oss precis här, så nu är vi i fas. Och här har Margareta feeling ner för backen här, ja. Här kommer det ramla nu. Det ska inte ramlas. Jossan fotar, det är en influencer i sin natural habitat, eller vad var det vi såg? Alltså, kolla här nu. Det här är så sjukt. Det här känns som att jag är med Hercules. Ja, verkligen. Ja. Här. Nej, men snälla, vi är i Mellanöstern nu, inte i Grekland. Det var ju en kränkning, kände jag. Mot vem? Mellanöstern eller grekerna? Ja, jag vet inte. Båda kanske? Båda. Asså. Faddy ska visa oss hans favoritkolumn nu. Vad skulle det, sa han? Ja, visst. Shit, asså. Vad köpte jag precis, Jossan? Du behöver inte visa dem, bara berätta. Vi köpte, eller vi. Du köpte postkort. Nej, så heter det inte. Vykort. Vykort. Vykort härifrån. Skicka till kidsen. Ja. Skicka till mamma din. Massa vykort. Jättefint bara där inne och varmt. Varmt så inte helvete, ska ni veta. Det gjorde jag inte. Josefin är definitionen av dramatisk. Det rörde ett kryp, eller det var inte, den gick liksom knappt på den. Den nej, lägg av, den var så här stor. Det, inte så här. Om det var på dig, då hade det blivit... Ja, då hade jag kanske dött, men ja. Det var ju på dig nu, så då kan jag ju vara icke-dramatisk. Men jag vet fan om den bet mig, men det gjorde ont i alla fall. Ja, fan vad det är varmt här alltså. Alltså gud vad jag gnäller om det då. Men det är varmt. Det finns skillnad på värme och värme. Si. Det här är värme. Det är otroligt trevlig värme faktiskt. Trevlig? Ja, ja, då hade jag varit mer on board. Oh. Very warm. Alltså det är ju nice, jag ska inte säga någonting. Efter den här jävla vintern vi har haft, men... Hello? Is Andy sing for you? Sorry? Andy sing. Okay, like... Palestini. Va? Good job. Vi är typ tillbaka till början, men vi tog bara en liten vatten och en liten ice cream. Vad tog du, Alex? Mango. Nu ska vi se. Ida tog en lemon. Och det gjorde du också, Josis. Lemon. Ja, okej. Okay. Jag ska smaka med. Jag tog en water ice fruit flavor. Nej, de tog lemon. Du tog... Jaha, det var inte samma på insidan. Smaka den här. Mango, eller? Smaka den här. Mm, tänkte jag den med lite prosecco. Här var fast min woman. Win situation, guys. Nu har vi gått ut ifrån det här, ser ni ju då på... Det där måste vara amfiteatern, eller? Nej, det var riding tracken. Ja, jag ser inte ett skit av vad jag filmar, men... Det är i alla fall baksidan nu då, och nu kommer våran bil. Nu då är klockan... Har du en ur? Den är nog 4 nu. 4 typ, kanske? Fyra. Ja. Och vi har då inte ätit lunch än, så det var ju bra att vi förberedde oss för det. Men vi åt en liten glass nyss ju. Och det är så jävla varmt. Men nu ska vi åka förhoppningsvis och sätta oss någonstans där det finns AC. Och käka lite käk. Very good. Ta en bärs. Okej, ge det sig att vi ska ta en bärs. Hello guys! Nu är vi alltså på Artemis restaurant. Och ska in och äta. Hello! Och det är, om jag förstod det rätt, lite buffé. Kolla! Så fint! Åh, ute! Yes! Jossan bara springer nu, jag har aldrig sett henne springa så fort. She gone. Okej, så här är då buffén. Nu ska vi se vad som finns. Jag slår ner Laila, det är ju inte populärt ska jag säga. Det ser väldigt befintligt i alla fall. Nice. Okej. Okay. Du har lite såhär insta moment när jag drar den här idag. Do it. Snälla vad gott. Det här är brödet som kom in. Ja, varmt också. Brände mig lite, men jag gör det för kameran. Ja, du gör det för kameran. Jag fick en liten Petra Lager. Den här fick vi smaka nyss. Jire fixade den som vid förra stoppet. Den var god. Jag har lite kyckling, lite sallad, lite så. Jag ville ha något lite lättare om vi ska äta heavy middag sen och bara några timmar ju. Det ska vi. Var det något annat bröd under? Nej. Jossan
Är det gott? Smakar du? Men det var faktiskt ganska varmt, men jag kan smaka här. Vänta. Ja, du behöver ju inte hetsa dig, jag vill ju bara... Kör med lite sån här då. Professional. Mm, is it good? Mm. Good, good. This is special food. It's also lamb sajia. It's also hospitality from the general manager. Thank you. Berätta igen för min kamera vad det är vi ska äta nu. Det är jordanska donut holes. Nice. När ni ser håret i munken så behöver ni inte undra vart det hamnat. Det ligger här. Det ligger här, så det är alltså de här. Alltså är det Jossan, vill du ta en smakis eller? Ska vi se om han har rätt? Om han tycker om det är en legit beskrivning? Jo, jag säger att jag har rätt. Är det fyllning i den eller? Nej, det är deg då. Älskar deg. Och en flöte bara eller? Det var ingen på den. Den var mest söt bara. Typ sirap, doppad deg. Okej. Jag ska testa den. Det var ingen bra betyg. Ja, ska jag ta en sån här. Men kanske rullat det till kanelsocker. Kan jag äta hela? Kanelsocker? Om det hade varit rullat i det, så hade det varit gott. Kan jag äta? Ska jag bara äta den så här? Ja. Den är varm. Det är honung i alla fall inblandat. Han god. Alltså... Oj. Inget mindblowing, men det är jättegött. Jag har stått i solen här idag. Ja, men jag sa ju att du var rosig. Men alltså, den var god ändå. Mm. Det var helt okej. Supertrevlig restaurang. Vi var bara lite så här, shit, vad mycket mat vi äter hela tiden. Alla bara kommer ut med mat efter mat efter mat efter mat. Men det är ju så gott såklart. Vi är bara så mätta. Nu ska vi tillbaka till hotellet, göra sig i ordning och sen ska vi äta igen. Men vi ska till malet idag. Alltså malet för, alltså, där man kan handla i butiker liksom. Och vi ska åka, eller vi ville gå dit några stycken, jag inkluderat. Så nu tror vi att vi ska, eftersom vi åt mat så sent igen, så tror jag att vi ska försöka göra det innan vi äter middag, så att vi får lite space, förstår ni? Nu har de släppt oss, har alla sovit en stund i bilen nu? Alla i alla fall vilat lite. Tyst och stilla. Jag höll käften en kvart som fick andas. Nu i alla fall ska vi gå in på ett stort mål här. Det blir roligt. Vi har lite olika behov tror jag, så vi kanske splittar upp oss lite, men it's gonna be fun. Vad det du skulle ha, Ida? Jag ska ha lite smink, lite puder. Just det, så var det. Kanske något annat spontanköp. Spontanköp, Iris. Vem då? Jo, jag ska ha antagligen lite smink. Ja. Det är bristvara här hos mig, vet du. Ja, exakt. Jag förstår det. Nej, så att, men det är väl det jag vill titta på liksom, i alla fall. Ja, nu är det dit igår. Nu är det till security här. Det är security överallt alltså. Nu kom vi ut från målet. Jag fick inte filma där inne alls. Jag försökte filma lite med telefonen, men alltså det var en vanlig mal liksom. Det var ingenting speciellt alls faktiskt. Det var ju fin och fräsch och så. Jossan och jag handlade i alla fall massa chips och så. Men vi tänker att vi, okej, vi kommer äta allt idag, men planen är att vi ska ta med det på resten av resan. Så vi slipper att känna saltsuget på kvällarna. Ida hittade lite eller? Lite glutenfritt snacks. Glutenfritt snacks. Och ett puder med hjälp av dig. Just det. Hon var inne på Kiko en sväng och köpte ett litet puder. Då får vi hoppas att det är bra då. Ja, det var det. Oh, det var det. Nu är jag trött. Och nu ska man liksom sadla om och vara redo för middag. Shawarma. Shawarma. Muy bien. Nu är vi tillbaka på hotellrummet. Vi ska bara typ fräscha till oss lite och så. Sen så middagen idag egentligen var tanken att vi skulle gå äta här på hotellet. Men det italienskt, jag äter inte pasta. Ingen utav oss var så här, vi är i Jordanien och ska äta italienskt. Så några utav oss, jag vet inte alla än, eller jag vet inte vilka riktigt än. Men några utav oss i alla fall. Åh, jag köpte vykort idag. Ska till, ut på stan. Men nu ska vi vila lite, chilla lite ju. Ja, gör så ordning lite. Klockan är ändå 7 eller? Ja. Nu ska fötterna läggas lite i högläge tror jag. Inte länge. Nej, men i 2 minuter. Jag köpte massor med snacks. Oh, I wanna try something. Jag kanske ska testa en energidryck. Vi ska ändå gå upp hela dagen. Nu dog ju Sofie. Nu kommer inte hon följa med ut mer. Det här var en boom boom tacka boom energidryck. Det är den inhemska redbullen. Riv inte av den där nu. Nej, men du ser vad konstigt den satte sig. Åh, gud.
Så jag sa till Josefin, du måste byta skor för ditt skavsår kommer bli värre. Åh nej. Jag har fått en jävla blåsa där. Åh nej, det kommer inte bli värre. Nu är det värre. Bajsballe. Aj. Och jävlar, den här var asgod. Jaså, vad smakar du, det? Du vet smakar. Nej, det är bra, tack. Smakar som god Red Bull. Men jag köpte väldigt goda chips i alla fall. Ja, chip, det vet du inte än. Nej, jag hoppas att jag köpte det. Massa såna här små konstiga chips. Cheetos och Mexican chili. Och jag köpte också en... Pringles Passport Middle East Style Roasted Pepper and Hummus. Very nice. Nu är jag och Josefin redo för kvällen. Hon står och flashar tuttarna. Nu, nej, inte ska väl du. Nu ska vi gå till poolbaren för att där sitter en av våra kompanjoner och dricker en bärs. Och vi ska mötas upp nu. Och Alex var färdig vid 8:00 så han. Så vi har lite tid så vi dricker väl en öl. Ska vi någon annanstans? Men jag tyckte det plingade ju. Ja. Nej, där uppe, ja. Åh gud, alltså de här hissarna är väldigt ologiska. Det här ljuset är också otroligt osmyckrande. Alltså här ute vid denna tid. Där borta sitter han. Jobbar han tror du? Eller? Det tror jag säkert att han gör. Vi ska se. Hur många öl djupt är vi? Hur många öl djupt är vi? En bara. Ja, ah, shit. Men jag fick en vibe och... in snyggt. Alltså kolla den här viewn, eller snälla, ljuvligt. Vi ska beställa en liten drink i luring medan vi väntar på Alex i alla fall och ser vilka fler som ska med oss. Men alltså kolla bara vilken jävla view. Hello. Nu står vi utanför hotellet. To the loo, motherfucker. Japp. Yep. Alex är igång, han svepte sin drink nu så nu bara nu jävlar. Ja, nu står vi och väntar på Uber i alla fall. Jag till tror han är här typ med Hashim, eller heter det så? Ja. Snyggt. Han var väldigt bra här. I någon rondell någonstans. Någon rondell. Ja ja. Snyggt. Ja, våra med. Vi får snyggt, ska vi och man gå fram då eller? Ja. Kolla hörni. Här har vi liv. Det här är ju det semester är. Det här är det roligaste med semester. Åh, kolla vad mycket härliga människor. Wow. Dit vi ska nu. De berättade precis. Vänta, jag ska flippa er. Berättade precis att det är öppet dygnet runt. Och vi var ju här någonting och tittade lite innan. Och det här är alltså Hashem. Och det ska tydligen vara på riktigt en av Amans bästa restauranger. Så vi är väldigt taggade. Nu beställer de här. De har en liten lapp som de fyller i vad vi ska ha och diskuterar dem. Det här är alltså första matstoppet med järngänget. Nu är det alltså falafel på schemat. Mycket bra. Är du taggad? Ja. Ska det bli gott? Det ser bra ut. Och du har inte ätit alls här då? Nej. Ljuvligt. Thank you. Okay, so point at the camera. Point at the things. Tell us what it is. Tell the camera what we are eating. Hummus. Mm-hmm. Falafel. Uh-huh. Falafel with the cheese. Cheese. Also hummus. Mm-hmm. Full. Tomato, mint, onion. And then bread. Yes. Thank you. Shit, den var god alltså. Den här var god för att det här som var på toppen var lite spicy. Alltså vi snackade inte någon heavy spice, men den gjorde gott. Nu ska jag äta en sån här. Bara se här. Det här är alltså en cheese stuffed falafel. Oh, very warm. Oh, it's not cheese. It's fine, I just... It's something else. No, it's not cheese, it's... what is it in this? He thought it was cheese. No, it's... It's onion. It's caramelized onion. Mycket gott. Otroligt saftiga. I Sverige är de så himla torra. Bra, vi är överens. Bra recenserat. Fresh. De content creator på hörnet. Mycket bra. Följer ni inte kebabspotting borde ni göra det. Får ni veta massa grymma mattips.
Nu går vi vidare. Det var jävligt gott. Alltså, godaste falafeln jag har ätit. Jag är inte världens falafelfan. Oh, vad det pipa här. Ramla inte. Sjukt bra hummus också. Ja, sjukt bra hummus verkligen. Den var ljuvlig. Men nu ska vi gå vidare. Jag tror att vi ska ta typ en bärs och ta det lite lugnt. Och sen är det nästa mat. And it keeps going. Så vi får väl se hur många gånger vi hinner äta innan dagen är över. Okej, vattenpiporna är igång för fullt. Vad känner du Alex för vattenpiporna? Är du nöjd? Ja, som alltid. Som alltid. Vad säger du Jossan? Är du redo för lite mer mat? Alltid. Okej, chef. Do tell. Let's go. Oh. Gud, vad det ser trevligt ut. Herregud. Här har du lite bröd Jossan. Och det här är då alltså... Berätta vad de heter. Det här är Arayes, egyptisk street food. Köpt stek i bröd. Ska vara väldigt gott kryddigt. Här har du köfta. Med tomat. Med tomat. Tänk jordansk kålpudding med tomat. Snyggt! Let's eat! Okej, nu ska vi då testa. Eller du har redan testat, men jag ska testa. Det här är alltså Arak. Arak. Och det är alltså en inhemsk spritsort, eller? Det finns runt om i Mellanöstern. Man blandar ut med vatten så det blir lite grumligt. Smakar lakrits, plankål. Och det här är alltså inte en shot då, utan det här är... Nej, det är inte en shot. Jossan, ta hela shotten nu! Jag får skoja. Okej, skål! Skål, Jossan! Väldigt likt osso. Mild och len. Mild och len. Jossan tyckte kanske inte att det var det godaste hon hade druckit. No. Alltså det smakar lakrits. Ja, lakrits smakar. Tyckte du inte det var gott gummis? Alltså det smakar så här lakritsrot som man tugga när man var barn. Alltså. Så det är som osso. Typ, jag tyckte det var väldigt likt faktiskt. Och då dricker inte jag osso på en daglig basis. Men... Nej, inte jag heller. Men det var helt okej. Okay. Alltså helt bättre okay. Än det vi tog igår kväll som ni inte vet om. Sambuca. Ja, just det. Eller sambuca drack vi inte igår. Nej, det gjorde vi inte. Nej, men idag får de ju fylla med, så idag måste vi sköta oss. Ja. Alltså jag svär, jag har aldrig sett någon som ajar Jossan så mycket som idag alltså. Shit, du är content creator de här för fullt. Jag har ändå content createat hela resan, så it's very good. Nu ska vi äta mat. Ja, lite mer mat. Här är det då, nästa ställe är Sajal. Och nu säger då Mr. Kebab Spotting att vi ska äta en hel måltid igen, hörni. Så här är vi. Vi får se om jag överlever. Nu är vi på måltid 673 för dagen. Kolla här vad som kom. Den här kommer ju Alex att dö för. The shrimp. Dynamite shrimp. De ser grymma ut. Den här ser sjukt ut. Fool. You are a fool. Fashion. Kolla här nu då. Det är mycket insta moments här alltså. Shit, ja. Vi ska bara käka lite. Tar in 16 måltider i vanlig ordning. Livet av att hänga med kebab spotting. Sorry, not sorry. Traps. Go. I can feel it. It's gonna be perfect. Surprise. Very nice. Beautiful. Alltså shit, jag har inte ätit så här mycket mat på en och samma dag på någonsin kanske. Hur känner du för det, Josefin? Okej, döende. Är ni andra grabbar nöjda? Ja, för sjutton. Alltså, jag är också nöjd, det är svårt så ingen tror något annat. Sitter de med Fantan i högsta ut? Nej, det är inte Fantan, men du fattar. Apelsinläsken. Alltså, jävla gott. Men jag måste nog hålla med dig om att räkan du har där borta, Alex. Vi får en close-up på den. Nej, men alltså, det behöver vi. Alltså, den var delish. Den var sjuk och så knaprig och stark och ljuvlig. Men allt man behöver, jag håller med. Nu har jag fått såna här hot cheese balls. Det är liksom en hel... chili där i liksom. Ja, den ska vara spicy AF, jag älskar det redan. Men jag vet det. Dynamite. Dynamite sauce.
Fuck yes. Nu har jag varit och kissat en sväng efter måltiden. Alltså vi har ätit så mycket mat idag. Men jag är bara tvungen att visa, kolla vad otroligt vackert. Det finns så mycket, alla restauranger är så vackra. Och alltså det är så mycket, kolla på den här lampan i bakgrunden. Jag ska se om jag kan försvinna ur bild så kan ni se den. Men alltså det är så fint. Alltså vi äter så mycket god mat. Och när man åker med människor som verkligen är passionerade med mat, som till exempel då Jire, alltså från kebabspotting, då blir man ju så inspirerad att testa allting. Jag är en älskar mat, älskar all typ av matkultur, men jag är också väldigt, väldigt petig. Jag äter absolut inte allting, jag är ganska väldigt petig. Men här du vet, jag testar typ allting. Och jag känner mig jävligt stolt över det, och det är jävligt roligt. Det måste jag verkligen säga. Nu ska vi dra vidare till sista stället, bara ta typ en bärs innan vi går och lägger oss, tror jag. Klockan är strax efter klockan 12, tror jag. Är klockan efter 12 just sen? Där kommer hon, legenden. Är klockan efter 12? Klockan är 10 över 12. Så sista stället, en bärs. Sen ska vi hem och sova. Jag ska duscha och tvätta håret. Ja. Skönt att vi inte har druckit så mycket idag, känner jag. Ja. Fan, man orkar ju inte hur många dagar. Man är ju inte 30 längre, tänkte jag. Man är ju inte under 30 längre. Nej. Nu blir det efterrätt. Efterrätt, det är en annan mage, det är lunch. Ja, ja, ölmagen är den ena. Okej, Jossan, vad har du önskat sen igår? En krepp. Och vad får vi nu? Krepp. En sån jävla krepp efter 17 rätter liksom. Kolla vad många så här syra på de här. Jag älskar att Josefin har liksom fått en av grabbarna att hålla i. Hålla i kreppen medan hon äter. Kom igen nu då. Var det så bra som vi hoppades? Ja, oh, shit. Hon är nu. Ja, fan vad gott. Här står han och gör min för fullt. Det här är alltså den sjukaste kreppen jag ätit i barnaminne alltså. Ska se om jag kan hugga i den. Är det happy perfection. Dance eller? Ja. Perfection, perfection. Mm. Så jävla god. You like? Perfect. Håller du på att dö, Josefin? Nej då. Mår du bra? Ja. Har du choklad runt munnen nu då? Säkert. Kreppen var 10 av 10. Den var outstanding. Så nu ska den sköljas ner. Ja, mycket bra, mycket bra. Dags för en liten öl innan vi... Skål, skål. Innan vi beger oss tillbaka till hotellet. Skål. Skål. Jossan berättar för mig... Jossan berättar precis för mig att det är nyckelfest i hennes plånbok. Nu är det bra. Nu är vi tillbaka på hotellet. Det är 3 starka kvar. 3 tappra. De 3 bästa såklart, som igår. 23 också. Kan jag göra det på sitt då? Jag vet inte, jag känner. Ja, shit det gick. Ja, nice. Nu står vi här på hissen. Ja. Det är vi som vinner, det var vi som var ute sist igår, sist idag, antagligen sist imorgon. Vi stänger Jordanien. Nej men alltså vi gjorde typ det. När vi var ute på stan var det 100 miljoner människor. När vi gick nu bara och åkte hem, det var allt var dött. Ljuvligt. Nu ska vi gå och sova. Godnatt. Josefin, säg hejdå till vloggis. Tack för idag. Och tack så mycket för att ni hängde med. Alltså vi har haft en så rolig dag. Vi sa precis det att vi är ändå så fantastiskt, fantastiskt pigga måste jag säga. För att klockan är ändå 2 nu. Men vi har typ inte druckit så mycket alkohol, några öl liksom under ganska lång tid. Och det gör ju att man inte blir lika trött. Alltså kolla utsikten bara innan ni går för dagen. Alltså lägg av. Tack så mycket för idag hörni. Så syns vi igen på nästa. Och imorgon så ska vi till Petra. One of the 7th new wonders of the world. Det är vi så taggade på. Tack för idag.